Bash eller Born Again Shell är ett skal som vi normalt sett använder i Linux-miljöer i stort och i Debian i smått. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på saker som vi kan göra i Bash. Bash är ett programmeringsspråk och med detta programmeringsspråk så finns det massvis med saker man kan göra. Tänkte vi skulle ta och nagga lite grann på kanten i alla fall vad vi kan göra med Bash. Vi börjar med att logga in på vår virtuella maskin. Tittar vad som finns i hemkatalogen för någonting genom att säga det. Och jag vill nu göra ett nytt Bash-skript som ska visa ut lite saker. Det jag vill automatisera i mitt fall är vem som är användare på systemet och vad datumet är. Datumet, om jag skriver date till exempel, så kommer ju datumet ut på skärmen. Om jag skriver Echo user skriver ut användarnamnet som används på den här maskinen. Så om jag skriver Echo user så får jag ut, eller dollar user, så läser den helt enkelt ur miljövariablerna här. Om vi tittar på en och greppar på user så ser vi att user är lika med krille på den här maskinen. Så jag tänkte vi skulle använda de där två sakerna, date och user, för att helt enkelt automatisera den processen och skriva ett litet Bash-skript. Jag skriver nano script 1.sh. SH blir för shell script. I mitt shell script så börjar jag med hash bang slash bin slash bash. Berättar för systemet att nu kommer ett skript och skriptet ska du tolka som om det vore ett Bash-skript. Så, hur gör vi då? Vi behöver ta reda på username. Vi behöver ta reda på datum. Och hur gör vi det där då? Vi använder våra nyfunna kunskaper i Bash-skriptning för det där. Username får vi reda på genom att ange kommandot echo $user. Så hur kan vi i ett Bash-skript göra det där? Jag skriver en backtick på en Windows-status, trycker jag på Shift och tangenten som sitter bredvid sudda-knappen. Där har jag min backtick. Jag vill inte skriva en rak slash, jag vill inte skriva någon annan variant. Jag vill hålla inne Shift och trycka på knappen bredvid sudda-knappen för att få en backtick. Som ni kanske märkte där, om jag skriver Shift och trycker in den knappen, det har jag gjort nu, ingenting händer. Det är först när jag skriver nästa tecken som något händer. Jag brukar skriva ett mellanslag, då dyker den upp helt enkelt. Jag vill köra ett kommando och för att köra ett kommando så använder jag dessa backticks. Och kommandot som jag vill köra är echo dollar, där har vi dollar, echo dollar user. Jag avslutar mitt kommandoskrivande genom att återigen skriva en backtick. Jag håller in en shift och trycker på knappen bredvid sudda. Ingenting händer förrän jag trycker på nästkommande tangent. Jag brukar trycka på space. Då kommer backticken upp. På det sättet så kan jag köra ett kommando. Jag kan nu ta reda på datumet genom att köra kommandot date på precis samma sätt. Datum är lika med backtick, date, backtick. User skrivs ut här, men värdet sparar jag undan i username. Variabel har blivit skapad som heter username och innehåller vilken användare som är nu. På samma sätt så har jag skapat en variabel datum som innehåller vilken datum det är just nu. Om vi vill skriva ut lite saker på skärmen så kan vi säga med hjälp av echo som skriver ut på skärmen så kan vi säga hejsan och nu vill vi skriva ut vilken användare som använder datorn. Då skriver jag ut dollartecken och namnet på variabeln, alltså username. Hejsan username.
Och idag är det, och så vilken datum det är just nu. Och på samma sätt, dollartecken och namnet på variabeln. Namnet på variabeln. Så hejsan username, idag är det och datumet. Det där ser jättebra ut, så jag trycker på Ctrl-O, Enter, Ctrl-X för att spara det. Om jag nu tittar så har jag nog fått min fil script1.so. Jag kan köra det här skriptet, men för att kunna köra skriptet så måste det ju vara en körbar fil. Jag säger change mod plus x för att göra den körbar. Och filen som jag vill göra körbar är script1.so. Observera nu att jag inte skrev user eller group eller other för att exekvera den. Jag skrev bara plus x, vilket gör att det gäller för alla. Om vi tittar på filen nu igen så ser vi att både ägaren, gruppen och övriga har körrättighet till den filen. Om jag vill köra filen så kan jag göra det på ett par olika sätt. Jag kan skriva sh och namnet på skriptet för att köra det. Eller ännu smidigare, punkt snedstreck och namnet på skriptet. På det sättet kör jag skriptet. Så vi kör väl det där skriptet och ser vad som kom ut. Enter. Hejsan Krille. Idag är det och dagens datum. Nu har jag automatiserat den här processen genom att köra två stycken skript som, eller köra ett skript som tar reda på två stycken variabler, och på det sättet så kan vi då börja att göra ett smidigt skript. Jag vill göra lite mer skript. Jag tar och kopierar skript 1 till skript 2.sh. Sen vill jag titta på den nya filen skript 2.sh. Här finns lite saker som jag vill ta bort, så jag markerar dem och trycker Ctrl-K för att kutta ut de där sakerna. Jag vill nu testa if-satser, så vi skriver ut en fråga, echo. Hur gammal är du? För att läsa in saker och ting så finns det ett smidigt kommando som heter read. Så jag läser in någonting och det jag läser in är en ålder. Vad vill jag göra med den här åldern? Ja, jag vill skriva ut någonting om man är under 30 och något annat om man är över 30. Jag behöver en if-sats helt enkelt. Jag säger if, hårda parenteser. Mellan dessa hårda parenteser måste det vara ett mellanrum också, så jag kan inte bara skriva rakt upp och ner. Om variabeln som jag har läst in data till, det vill säga variabeln alder, om alden är LT, lighter than eller mindre än 30. Så jag kollar med if-satsen. I flera andra språk så brukar man ha eller parenteser. Här har vi hårda parenteser istället. Efter det där så ska det vara ett semikolon. Sen ordet then. Man kan om man vill skriva ordet den på nästa rad. Jag brukar skriva ordet den där uppe på samma rad. Det spelar ingen roll. Om det nu är så att man är under 30, då vill jag skriva ut texten: du har hela livet framför dig. På det där sättet. Skulle det nu vara så att man är över 30, så kommer vi till else. Else, där vill jag skriva ut texten din gamling exempelvis. Nu är jag färdig med min if-sats, så jag avslutar if-satsen med att skriva fi. If startar och fi slutar. Det där ser jättebra ut. Jag trycker Ctrl-O för att spara filen. Ctrl-X för att avsluta det hela. Om vi tittar på min fillistning så har jag nu ett skript 2.so. Vi kör det där genom att säga skript 2.so. Det är redan ett körbart skript eftersom jag kopierade skript 1.so. Trycker på Enter. Hur gammal är du? Jag är 49. En liten stund till. Enter. Din gamling skriver ut. Vi kör det väl en gång till.
Jag har blivit lite yngre, jag är 26 säger vi. Du har hela livet framför dig. På det sättet så kan vi göra en if-sats i Bash också. Bash är ju ett riktigt språk, vi kan göra allt möjligt i ett riktigt språk. Tänkte vi måste testa att göra en loop också. Jag kopierar skript, ja vi kan väl ta 2, till skript 3.sh. Så jag gör en kopia av mitt gamla skript. Använder nano för att titta på mitt nya skript nummer 3. Jag suddar ut lite saker genom att markera och trycka Ctrl-K. Markera i vanlig ordning med att hålla inne Shift och styra med piltangenterna. Jag vill testa lite loopar så jag skriver ut en fråga. Hur många loopar vill du ha? Hur många loopar vill man ha? Ja, vi använder read för att ta reda på ett antal. Vilket antal loopar som man vill ha. Nu kommer vi till själva for-loopen. For-loopen känner vi igen från flera andra språk. Vi skriver for. Vi är vana vid att skriva parenteser på det här sättet. I Bash skriver vi dubbla parenteser. Inom de här dubbla parenteserna måste det i vanlig ordning vara ett mellanslag. Sedan kan vi skriva som vi är vana vid. Vi ger en variabelnamn i, säger att den är 0 till att börja med. Vi håller på så länge i är mindre än ja, hur många loopar man nu vill ha. Antalet finns ju i lagrat i just antal. Och därefter så ökar vi i med en etta. På det sättet skriver vi en for-loop helt sonika. Så det är skrivsättet för en for-loop. For-loopen gör saker och sen är vi färdiga. Under for-loopen skriver vi do. Och här kan vi då skriva ut exempelvis inne i varv nummer. Och vilket varv det är. Ja, det är varv nummer i som vi håller på med för tillfället. Avslutar utskriften och vi är färdiga med for-loopen och säger done. Så, hur många loopar vill du ha? Vi skriver in en siffra. Sedan så kommer en for-loop ungefär på det sättet som vi har sett i flera andra språk. Och i for-loopen skriver vi ut texten inne i varv nummer 0, 1, 2, 3 och så vidare. Ända upp till antal. Ctrl-O, Enter, Ctrl-X för att spara undan det där. Dags att köra skript nummer 3. Kör skript nummer 3 som innehåller våran loop. Hur många loopar vill du ha? Jag vill ha 4 stycken. Enter. Nu sätter loopen igång och loopar 4 gånger. Det finns flera andra typer av loopar som vi kan göra också. Det här är 3 stycken ganska enkla, ganska små skript. Jag tänkte vi ska ta oss till en annan plats för att titta på 2 skript som ni kanske har stött på någon gång. Jag har tagit mig till webbkursservern och det jag vill göra är att titta på skriptet som ligger i Cron Daily och heter Usage. På webbkursservern så står det ju utskrivet hur mycket av diskutrymmet som är använt. Tänkte vi kan titta på skriptet som genererar den där informationen. Det är ett källskript. Jag skapar en variabel date genom att säga kommandot. Här har vi backticken som säger att det här är ett kommando. Jag säger date och sen ser jag lite argument till date. Jag ger argumenten plus procent y som skriver ut år, minus procent m som skriver ut månad, minus procent d som skriver ut datumet, mellanslag at och vilken timme och vilken minut det här rör sig om. Efter det så gör jag en loop där jag säger for user in och så kommandot ls/home. Det här kommandot kommer att göra en fillistning på alla hemmappar som finns på servern. För varje hemmapp kommer den att göra följande. Den kommer att köra ett kommando som heter du-sm/home/ vad det nu är för user. Där har vi usernamet. Sen så kommer den att kapa bort lite grejer som vi inte behöver prata om så mycket tycker jag just nu. Cut kan kapa bort saker och ting
ur en output. Det här ger mig hur mycket jag använder. Nästa rad, percent. Percent för att räkna ut hur många procent disknyttjande man har. Det gör jag genom att ta antalet som finns lagrat gånger 100 delat med hur mycket man maximalt kan lagra på servern. Räknar ut det där och lagrar i variabeln percent. Slutligen skriver jag ut, i det här fallet inte med echo utan med en liknande funktion som heter printf. Jag skriver ut användarnamnet, backslash n betyder nyradstecken, datumet, nyradstecken och procent. Hur många procents diskutnyttjande man har och därefter ett radbrytstecken. Och det skrivs ut till hemkatalogen som man har för tillfället och till en fil som heter .usageinfo.txt. På det sättet gör jag för att helt sonika skriva ut det där. Kan avsluta den där filen och titta på en annan fil. Och filen jag tänkte vi skulle titta på nu är filen som används för att skapa konton på servern. Det här är ett skript som är av typen lite större, men vi kan fortfarande lära oss en hel del. När du klickar på knappen skapa konto på webbkursservern är det många saker som händer. Det sista som händer, i alla fall halvvägs, det sista är den här filen. Hur fungerar det då? Spola ner lite grann. Rad nummer 17. Om indatat som man gav till den här filen inte var username, password, så kommer den att returnera ett felmeddelande. Jag skapar en grupp, en variabel som innehåller namnet grupp. Jag tar in vilken $1 är, det vill säga vilket username som vill skapas. $2 är vilket lösenord som man vill ha. $3 huruvida man vill ha en blogg eller inte. Jag skapar en variabel jag kallar för hemkatalog, $home eller home $username. Sedan körs kommandot userAdd som lägger till en användare med en viss hemkatalog, med ett visst username, tillhörande en viss grupp, användades av ett visst skal. Raden efter det, här skriver jag ut en liten loggfil. Jag skriver ut vilket datum, vilket username skapades. Jag vill ha koll på vilket datum olika konton skapades, så i min hemmapp på den servern har jag en fil som heter skapade konton. I den lägger jag till nya användare. Efter det säger jag att jag använder mig av ett kommando som heter change password, chpassvd. Den kommer att ta en viss användare och sätta ett visst lösenord på den här användaren. Lösenordet var ju det som skickades in till filen. Efter det där så tar vi reda på hemkatalogen och byter rättigheter på hemkatalogen, byter ägare. Jag skapar en undermapp, public.html, där man lagrar sina webbfiler, sätter vissa rättigheter på den. Jag byter ägare på saker och ting. Raden 37, där skapar jag en användare på databasservern. Jag skapar en databas, lägger till alla rättigheter på just den här databasen till just den där användaren. Efter det så genereras filen eller skapas filen. Hur mycket disk använder jag? .pop. Jag använder change own slutligen för att sätta om rättigheterna på den filen. Och sen så sätter jag slutligen vilken quota som ska gälla. Det vill säga hur mycket får en användare lov att lagra på webbkursservern. Det här är ett ganska stort skript. Och det där är skriptet som används för att skapa användarkonto på webbkursservern. Så nu har du sett vad som händer bakom ytan när du trycker på skapa konto-skriptet. Men för att summera, Bash är skriptet som vi använder i Debian. Det är ett fantastiskt bra skriptspråk som på lätthet kan hjälpa till att automatisera saker och ting. Allt för mig. Ha det gott. Hej på Sveriges.